Hej! I del 2 av vår videogenomgång av iOS 7 ska vi gå igenom e-post, kalenderkontakter, telefonen, meddelande och FaceTime. Största förändringen i dessa program är utseendet, men ett par nya funktioner finns också att tillgå. Vi börjar med mail. Här har vi en översikt över våra konton och trycker vi där så ser vi alla mail från alla inkorgar. Vi kan här lägga till dels separata så att vi inte har en och gemensam inkorg. Vi kan lägga till att vi bara vill se e-postmeddelande med bilagor eller ja, allt i papperskorgen, varför nu skulle vilja se det. Vi kan också lägga till våra egna brevlådor som vi har sparat och skapat. Till exempel ja, min svaramapp där. Inne bland e-postmeddelandena kan vi som vanligt egentligen kan vi säga ta hand om flera meddelanden. Så här. Flytta, arkivera som är standard för Gmail och Google Apps, medan vanliga hederliga papperskorgen gäller för iCloud och de flesta andra e-postkonton. Men vill vi slänga den istället för arkivera så går det också genom att trycka på släng markerade brev. Vi kan få upp olika val på bara en av våra meddelanden och då drar vi till vänster. Antingen kan vi arkivera direkt eller så kan vi svara, virbefura, flagga, markera som oläst, flytta till skräp, flytta brev. Ja, det är ganska standard för en e-postklient. Precis som när vi höll inne fingret på arkivera när vi redigerar flera e-postmeddelanden så går det att göra det på ett enskilt också. Vi väljer det och sen så håller vi inne fingret på arkivera-symbolen så har vi den valet där. Kalendern således. Vi ser dagsvin som vanligt. Det är ganska annorlunda design på den. Genom att trycka på förstoringsglaset här så kan vi dels söka, men vi ser också en lista på saker och ting som händer här i närheten. Plusset lägger vi till händelser precis som vanligt, ingenting nytt där. Kalendrar längst ner, det är de olika kalendrarna som finns. Inkorg, det är inbjudningar, alltså till gemensamma händelser. Lägger vi den i vågrätt läge så kommer veckovyn, eller nästan veckovyn får man väl säga. Går vi tillbaka så får komma till månad, en hel månad. Så trycker vi längst upp till vänster och vi kan också komma till ett helt år så här. Under kontakter så har vi våra olika nära och kära och en och annan kollega. Här kan vi gå in och det som är nytt här är att vi kan ringa upp till exempel via FaceTime antingen via ljud eller ljud och bild. Och då markerar vi bara den symbolen som vi vill ringa med. Men då klockan är rätt mycket just nu så avbryter vi det samtalet. Om vi väljer telefonidelen så är det egentligen ingenting nytt mer än ett nytt gränssnitt. Vi kan dock lägga till en person här via FaceTime eller FaceTime-röstsamtal. Och på så sätt så blir det en snabb genväg om vi vill slippa använda den traditionella telefonin men ändå inte använda videosamtal. Meddelanden, en helt ny platt design egentligen. Det som är intressant att veta här är att om vi drar fingret till vänster så får vi upp tidsangivelserna. På FaceTime, ett nytt transparent gränssnitt. Och har vi lagt in en favorit i telefondelen så har vi även någon som favorit det här på FaceTime och vice versa.